Trosa. Fantastiskt kul att vara här. Vi är på Skrotnissarna, deras fantastiska anläggning här. Vi är här i etapp 2 i Tour de Fräs. Vi ska samla så många marknadsbeben som möjligt. Vi fick ihop 23 stycken i Sundsvall förra gången. Här nu i Trosa kan vi få ihop fler. Vi hoppas på det. Stay tuned. En stor jävla applåd och en jävla massa vrål. Kom igen just nu.
7. 8. Kom igen nu! 9. Kom igen nu! 9. 11. Nu kör vi. In nu. Nu hjälper vi honom här. Ja. Piska honom, det är bra. Kom igen nu. Yes. Ja, kom igen nu. Kom igen då. Vilken dag. Vi har haft en sån grym dag här i Trosa på Skrotnissarna. Vi fick upp 29 PB. Det är helt otroligt att vi kunde slå de 23 som vi satt i Sundsvall förra gången. Vi kommer tillbaka med etapp 3 i Tour de France. Vi kommer vara här. Och vi ses där. Tja! Tja! Precis som så många andra så drömmer jag vid alla mina vakna dagar om just Trosa. Nu är jag här. Ska det här med att jag drömmer om Trosa? Alltså, är det lite...